Hej! Nu kanske ni undrar varför jag står här i Sound of Music utstyrsel. Jag har precis spelat föreställning här i Malmö och delar av Hållare Shaking-gänget har varit och tittat på mig idag. Väldigt roligt. Och någonting som också ska bli väldigt kul är att vi ska ut på turné igen med Hållare Shaking. I vår så besöker vi ett antal städer och vi kommer bjuda er på the best of rock and roll. Vi kommer alltså ta er tillbaka till 50-60-talet. Och det ska bli så kul att åka ut och spela med Hej igen. Och jag hoppas verkligen att vi ses.